utan alla trogna loada läsare och lyssnare och tittare, eller vad man nu ska säga. Skronken här, back in biz, som ska försöka berätta lite grann om mitt liv, hur jag har det, vad jag gör, så vidare. Just det, som ni kanske kan se och som ni förhoppningsvis förstår, så är jag lite utav en äventyrlig grabb. Med tanke på min McKinley-mössa och min The Peak-jacka. Så det var... Uff. Det var cirka... Vad blir det? Cirka 6 dagar sedan. Så var jag ute med en expedition. Vi skulle bestiga... Nere i Alperna då. Skulle bestiga de... Man kallar dem för de 4 topparna i söder. Så åkte dit. Vi hade förberett oss för detta i... Ja, vad blir det? Två dagar ungefär. Så jag hade köpt silvertejp och tält och allt som behövs för att bestiga de bergen då. Vi skulle som första svenskar bestiga detta på nattetid. Så vi kom dit, satte upp tälten i the base camp så att säga, och sen började vi klättra dagen efter då, när vi hade sovit en natt. Så vi kom upp. Så när vi var vid 2500 tror jag. Kan vara 2400 meters höjd. Men ja, hur som helst. Men var där, så kom vi till the first camp på berget då. Som är det efter the base camp. Så började jag väl sätta upp vårt tält där. Så började så var en massa träd och sånt att skaka. Vi ser bara så till. Så. Ja, träden började skaka på natten. Och vi hörde en massa ljud från... Vi trodde ju först att det var alltså typ kossor och vargar och sånt. Men efter... Ja, vi somnade om. Tänkte att det var inte så farligt. Så nästa dag så klättrade vi ytterligare 30 meter ungefär. Så kom vi upp till the second camp of the mountain. Of the 4 tops of the south. Samma procedur igen. Vi slog upp tälten, gick och la oss, somnade. Och sen cirka 03:33 lokaltid, nattetid, så kom de här skaken, eller vad man ska säga, tillbaka. Och men då var det liksom mer, det skakade i träden och så hörde man ett konstigt ljud. Det är så här, sånt ljud. Det var ju någonting som vi aldrig hört förut. Så då fick en av våra... en av de som var med i den här expeditionen då, gå ut för att se. Så han tog en sån pannlampa, ett par stavar för att utifall att det skulle vara något farligt. Gå ut och kika vad det var för någonting. För vi började bli oroliga i och med att vi hörde det här. Det är ett ljud som ingen av oss hade hört. Så han gick ut och det kom som en stor smäll, så bang,
Och så kom det igen. Bang! Vi blev skitnervösa. Tänkte vi vad hänt nu. Så vi låg vakna hela natten i princip. Han var borta. Vi ropade efter honom. Jörgen, Jörgen, vart är du Jörgen? Men inget svar. Så då... Ja, nästa morgon då när vi vaknade så kom vi ut. Inget spår. Helt borta. Det var folktomt där ute. Han hade ju med sig sin walkie-talkie då. Så vi försökte anropa Jörgen. Jörgen, come in. Jörgen. Over and out, come in Jörgen. Where are you? Men han svarade inte. Det var helt dött på andra linjen. Så vi tänkte ju det värsta och sa det att hade Jörgen varit kvar så hade han velat att vi fortsatte. Så vi fortsatte ju. Började klättra. Kom upp till the third camp. Slog upp tälten. Och då hade, som tur var, vi hade med en kompis till oss. Som är lite mer teknisk kunnig än oss andra. Som liksom har satt upp fällor runt om hela campet utifall att det skulle vara någonting som var ute efter oss. Vi visste ju inte vad det var. Vi hörde ju bara hört de här ljuden och att Jörgen då hade försvunnit. Så gick vi och la oss. Vi var väldigt nervösa och vi hade en vakt som alltid satt vaken. Och ungefär samma tid, 03:33 cirka, lokaltid, nattetid, så började det här, samma procedur igen. Det började skaka i träden. Vi hörde steg runt om tälten och så det är ljudet igen. Ursäkta. Så då bestämde vi oss för att alla vi skulle ut samtidigt. För vi har större chanser. Om det är någonting som är ute efter oss så har vi större chans att överleva om alla går ut. Så vi gick ut allihopa, tog stavar, varsin walkie-talkie. Så gick vi ut. Och pannlampor då. När vi kom ut det var, kan vara det sjukaste jag någonsin har sett. Alltså. För när vi väl kom ut då kunde vi se att bortanför var som ett, vad ska man säga, ett skogsbryn. Så såg vi små lysande ögon. Massvis, miljoner nästan kändes det som. Kanske var 10, men det kändes som miljoner. Och så skulle man se dem blinka så. Blinka, försvann. Rött, black, svart. Rött, svart, svart. Så vi var skiträdda, men vi hade ju bestämt oss för att vi måste ju, ska vi överleva så ska vi göra någonting nu, för de hade redan tagit Jörgen. Så vi gick mot skogen. Började närma oss skogen. Och då blev det som ett, jag nämnt de här ljuden innan. Det blev som ett sånt, fast ett mycket gällare och mycket högre. Inifrån skogen. Och vi sket ju ner oss nästan. Och så från ingenstans så bara kom det, jag tror jag räknat till sex stycken muterade lamor. Vi kunde se att det var lamor. Men det rann blod. Och de hade horn. Och deras klövar var gjorda av någon sorts metall. Om det var silver eller kanske aluminium. Och de började attackera oss och stångades. Och de bet och spottade på oss. Åh, jag ska döda dig. Så. Vi kunde inte göra någonting. Vi hade stavar och ficklampor. Och det är inte så mycket att komma med. Så vi sprang. Och jag hade ju inte någon koll på vart alla andra var. Jag tog walkie-talkien. Where are you? Over and out. Come in. We are over and out. Come. Cannot see you in the forest. Sa jag. Men inget svar. Jag fortsatte springa. Tills jag kom till ett litet hus. Banka på huset. Open up the door. The llamas coming.
De öppnade direkt. Det var en skäggig gubbe med shotgun. Så, nej, kom in. Så. Så jag gick in. De andra var borta. Och så fick jag en förklaring på vad det här var för någonting. Han undrade ju, varför är du här? Så, why are you here? Och så berättade jag då att vi skulle bestiga de fyra topparna i söder. Vi var så många och alla ljuden vi har hört. Och då gav han en förklaring att de här muterade lamorna är... De har haft något experiment nere i Österrike på att göra om de här lamorna till... jag vet inte om ni har sett de här Belgian Blue-kossorna. Stora kossor med muskler och blåa. Så. Att de gjorde ett försök att odla fram lamor som var då mer kött, mer hår. Ja, så man skulle tjäna pengar på att sälja mer kött, mer hår och så vidare. Men att det blev ett misslyckat försök, så på den anläggningen så var det en lama som flydde och tog död på alla professorer och laboratorier och allt sånt. Och räddade alla andra muterade lamor. Och så flydde de då. Och så levde de i skogen runt the four tops of the south. Sen jag åkte hem. De hade ju skydd. De hade en skyddsväg som man kunde ta där lamorna inte var. De hade något sånt. Något ammoniak som de hade hällt som lamorna inte tålde. Så jag kom hem. Kom hem för 3 dagar sedan ungefär. Har inte hört någonting från Jörgen och de andra grabbarna. Så vi får hoppas att de... Jag vet om de klarar sig. Jag har ingen aning. Om de inte klarar sig så sörjer jag dem något oerhört. Om de klarar sig så hoppas jag givetvis att de hör av sig. Så om ni ser detta, hör av er. Jonas Karling. Jag ska återgå till mitt arbete nu. Så over and out från skranken.